Apa? Ota kiiro! Nu ska gå samma öde som dockjäveln! Ja! Kör den här nu! Hallå! Vänka! Nej! Det här är min grej! Ni två har förstört vår camping till... Cam? Nej, Gunvald! Det är jag! Stäng ur den jäveln! Du ska dö! Du ska dö! Vad ska jag tacka? Börje! Åh oh, nej! Stå still! Mm.
Alla för multnat. Ja, för fan. Vad fan? Vad fan? Det är du! Det är du! Jävla för det här! Döna mig inte! Nej. Fan, håller han på med? Such a mystery that haunts each lonely night. I'm scared.